den sista dagen plöjning här i alla fall. Eventuellt så blir det mer plöjning på ett annat ställe. Då blir det småtegar. Tror jag. Ja, det blir mindre bitar här i alla fall, så det är väl kanske någon dags plöjning. Så har vi sista biten här idag. Ligger här in till. Har det regnat hela natten? Men då är det så fiffigt att det har varit en väldigt, väldigt, väldigt torr sommar. Så det är... märks liksom inte att det har regnat hela natten. Det är så slämmigt. Annars brukar det vara väldigt slirigt när det har regnat. Det är nästan så att det är lite fördel, för man glider liksom ner i fåran då. Sist i alla fall, så att vi kommer ut här på ett bra sätt. Jag skulle vilja börja uppåt på den svåra biten här mest. Samtidigt så är det väldigt stora stenar där. Eller berg. Nja! Nej! Fan. Vi gör så här. Vi börjar på det här hållet. Jag klarar mig inte bakrutan med den. Kolla här om du kan förbättra kvaliteten lite. Ah, titta! Åh, vad fint. Fläkt ditåt också. Och så håller bakrutan torr. Då ska vi se, vi ska styra ut en play-in. Nej, men nu kan det bli lite slirigt. Det börjar ju när jag kommer ner en liten bit och när det blir styvt där neråt. Kan hända att det börjar sparka lite.
blir ju arbete på vägkurs. Idag är det tisdag. Aktiverade Quicksteen igår, jag insåg att jag hade en sån apparat på den här traktorn också, det är jävligt schysst. Behöver man bara snurra här för så många varv på ratten. Då har jag inte skruvat att de är max, alltså. Då behöver man inte skruva ett varv på ratten för att få fullt utlopp. Det är väldigt bekvämt. Det är ingenting man kör med på väg, alltså. Man har rätt dålig kontroll på grejen. Det här varvet är lite bättre.
ganska snabbt på den här. Då får man massa kilometer. Jaha, här hoppar den lite väl upp. Jag justerar ner. Jag vill inte köra 13, jag vill hoppa. Jag hoppar för mycket. Där. 8 är plågsamt nog. Jag ser inte på kameran att jag hoppat så mycket, men det var studsuren som stod den som jag vet inte vad. Här ska vi göra en hörna. Här kommer svängen snart bli alldeles sned. Det är med som blommorna lite blessvär. Blessvär? Bara jordsökande där. Skulle vi kunna köra klart den hörna först? Oj, vad var det där för buller som var där? Den här plogen har kommit fram till att den är lite glapp. Om vi sitter så. För där är ju stiftet stänger sig. Men där, ja. Och det är ju för att han är ju hydrauliskt ställbart. Han släpper igenom tryck när det blir styvt. Det är lite tvärtom. Motur borde funka. Huvudanledningen till att det spann mycket på slutet var ju att den landsidans hjul är fullsmetad. Precis som skorna blir när man har gått två steg på lången. Thank you.
liksom. Den där floden. Men... Och jäklar vad det smetar på landdjur. Det är bra förklart det. Men... det här är ju fetryst att kolla på, det kan jag förstå. Så vi ger oss här. Det är filmande. Jag tänker inte sluta jobba. Men på återseende. Ni åker, ni är utmanade. Mini. Ni utmanade. Det blir lite längre drag i alla fall. Det tar sån tid att köra korta drag. Holländsk, tysk, brittisk vän. Jag vet inte vad det är. Vilket land som börjar med det, eller som där det är populärt att köra. I Sverige i skolexemplet är ju att köra en upp och snurra så att säga. Man kör upp ur och bara fortsätter rakt fram hela tiden. Så gör man i skolan, då kör man vänting runt hela åken. Sen när man kommer ut i arbetslivet, då är det så lite vänting som möjligt. Ibland ingen vänting alls. Kan det att vi får byta plats annars?
ramlar jag här, där är lite bättre grepp. Du har ju lite bättre däck. Först när jag ser inte om hans hjul spinner. Bananer. Var det styret dåligt där då? Här vill jag ju. Klockan tre idag är vi nog klara här om det är något. Typ att plogen exploderar eller att traktorn går på mitten. Man ska inte bli förvånad om något av det händer. Det blir lite så här när det börjar gå tungt med det här ekipaget. Men det här är en femskärig plog. På en 200, vad är det? 210 hästar och sånt där i traktorn. När det börjar gå tungt, då vet man att då är det väldigt tungt. Men den här plogen går lätt med 77-10. Var jag 77-10 på i hästkraften? Nu var den lite påställd också. Men 190 kanske? Kan det ha varit något sånt? 190, det var gammal sliten. Då blir man lite så här, lite skeptisk när det börjar gå väldigt, väldigt tungt. Man funderar lite grann om man ska lätta plogen eller inte. Det är väldigt fet den här plogen. Här är det mysigt. Det är nästan så det plöjer när man svänger, va? Det är tydligt. Men det plöjer ganska bra då. Vädret till trots. Det är bra, men det är fyrsiffrigt diffar i som gäller.
är det för att det är väldigt bekvämt med automat. Det... Och på den här funkar det så att då går den i automatet när den börjar slira till och med. Jag går inte i förrän den börjar slira lite. Huruvida det är bra för differentialen, det vet inte jag. Men huvudsaken är att den går ur när den lyfter. Så jag behöver inte tänka på det. Exempel på den här åken varför man inte ska lägga ryggen på samma ställe när man blir till. Just nu är jag upp på ryggen, ryggtoppen här.
någonstans ska vi gå på här igen. Skivristar alltså. Jag tror att jag kommer ta ledigt imorgon. Onsdag. Sen är det kurs på torsdag. Och sen blir det ledigt fredag. Så kör vi på i nästa vecka igen full oss. Det tror jag blir bra. Det blir en liten kink här, det var inte så bra. Det är sant. Det går lite tungt. Hur blir det där? Blir det sådär?
göra ryggen, då ska man lägga ut den åt andra hållet och inte göra ryggen. Jag kommer inte att vara helt boken och sådär. En fåra, slutfåra så att säga. Lägger man fåra mitt på ryggen. Problemet är att då får man göra en rygg nedanför den så. Nedanför den där stora ryggen. För den att lagen är rätt i. Skräckfyllda minuter här och sen blir det rock and roll. Fem gånger så att säga. På återseende.